Och hälsar vi er varmt välkomna till eftermiddagens enda match. Södertälje tar emot nytt småländskt motstånd i form av Nybro. Videll där, tar sig förbi snett under bakåt, pucken ligger in och så har vi 1-0 i powerplay. Drömstart för Södertälje. Som fyller på från sin backposition med skridskor emellan. Spel 5 mot 5 nu då, Negran. Ja, den där passningen då framför Alba. Framför kassen Törjan, och avsätter i mål! Gör det mål, nu har han slagit till igen. Men det är avslutet, så är det förvånande att han inte gjort fler. Stenhårt! Snart då är hon klarat av den här utvisningen. Dyk utan precision i den där, Videll, och returen, Blomstrand i mål! Pucken framför Ludvig Blomstrand. Det var två möjligheter att raka in det där, mer eller mindre tombu. Liljevall gräver loss den här pucken två gånger om. Nu stänger stolpen Vainio. Skjuter för styrning i mål! På mål. Klassiskt isare därifrån Vainio som går. Man är både etta, tvåa, trea på pucken här. Trötta spelare också i Nybro. Eriksson bakom ryggen spelar vackert! Och Nybro förlorar sin andra match. När Nybro faller, då gör man det rejält. 0-6 mot AIK. 0-5 mot Södertälje.